Sen en vecka tillbaka ungefär så är jag på bilsemester i södra Sverige tillsammans med min familj, och det är både trevligt och fint. Men ska man vara helt ärlig så finns det bättre alternativ än att semestra i Sverige på sommaren. Barcelona till exempel är en trevligare stad än vad Göteborg är. London är otroligt mycket coolare än Stockholm. Mont Blanc är högre än Kebnekaise. Stränderna runt Medelhavet är otroligt mycket fler och bättre än de runt Östersjön. Och sen är det bara att konstatera, det är bättre väder i södra Europa än vad det är här. Samma sak är det med allsvenskan kontra övriga fotbollseuropa. Anders Svensson är inte Xavi. Mattias Jonsson är inte Wayne Rooney. Och Agon Mehmeti är inte Zlatan Ibrahimovic. Det finns alltid någonting som är bättre, men det behöver inte betyda att det man har är dåligt för det. Man tar semesterställen, jag älskar Lilla Torg i Malmö, Gotland i största allmänhet, Tylösand, det är underbart. Stockholms skärgård lika så. Och det är naturligtvis för att det är mina semesterställen, det är mitt. Och då funkar det precis så med allsvenskan också. Halmstad BK mot IFK Göteborg i måndags var jätteroligt att se, trots att det blev 0-0. På söndag ska jag åka på Helsingborg mot Elfsborg och det kan bli hur kul som helst. Mitt eget lag Djurgården, de har knappast rosat marknaden. De har uppträtt som allt annat än ett bra fotbollslag under våren och sommaren. Men jag följer inte dem mindre för det. Jag tycker inte om dem mindre för det. De är lika intressanta och härliga för mig, för de är mina. Det är mitt lag och min allsvenska. Och det är väl bara att acceptera och omfamna allsvenskan som den är. Det finns saker som är mycket, mycket bättre. Men allsvenskan, den är din. Och det i sig är inte det sämsta.